Så bra att du tar ut putsen. Vi ställer upp på blå linje så leder David den. Ingen klubba så idag.
jobba med ett visst mellanrum här emellan. Det vi gör idag är att vi åker följande. Woo!
Alex där borta. Någon av er släppa till. Väntar du på din tur? Hjälper till här. Kom igen! Kom igen, puck! Men pass! Tänk på dina kompisar! Men som ni märker, om ni åker två eller flera samtidigt, då kommer ni inte kunna hjälpa varandra, för då är det helt plötsligt två stycken som ska pucka. Så ni får tänka på det, vi ska öva in det här, för det är som snart skulle börja passa själva här. Vi lägger till moment hela tiden på den här övningen. Jag tycker ni gör jättebra glidsvängar. Jättebra grejer överhuvudtaget. Då ska vi lägga in det här momentet med att passa egen puck också. Så, in på nästa. Och nu tar vi några skär och glider. Nej, jag har inte sagt vad du ska göra än, så du kan inte åka än. Jo, det vet jag. Vi ska köra köttbullen och hoppa. Och då vill jag att ni är här nere och hoppar här. Inte upp på raka ben, utan vi är hela tiden här nere och hoppar. Kör vi!
rumpan. Kan nudda hälarna här. Kör vi en gång till, men den här gången åker vi skridskor som köttbullar. Ser ut så här. Nu killar, det är ingen tävling. Det är ni som tävlar, ni åker vanlig skridsko över till halva. Sen så glömmer ni övningen för att ni ska komma först. Det viktiga är att ni gör övningarna rätt. Det är viktigare än att komma först. Nu kör vi en gång till, vänta här. Vi ska göra det bara ett tag. Thank you.
börja böja på benen, killar. Nu ska vi försöka komma så långt ner så att vi kan nudda en handplata. Isen. Ut så här. Killar, blåa, kom hit. Blåa. Vill ni vara här och träna? Jag kan säga att de svarta var mycket bättre på att lyssna och göra övningarna rätt. Ni åker bara och tramsar runt och gör något annat. Försöker tävla, eller hur Louis? Du gör ju inte övningarna. Då kan man lika gärna gå och sätta sig. Och ni måste ha handskarna på er. Det är en skaderisk annars. Ingen tar av sig handsken. Ska vi lägga av eller ska vi fortsätta? Fortsätta! Ja, då tittar ni på mig och gör som jag säger. Ett C-skär, sa jag. Och då åker man på insidan. Och den foten och tar den handen. Ni åkte tvärtom och gjorde, släppte handskar. Så här ser det ut. Sista övningen, bubblan, och då vill jag se djupt ner. Här, här. Tänk på det, ni är här för att träna, eller hur Lumi? Vad har ni lärt er? Mer då? Ingenting mer. Ja. Tänk på det, ja. Och lyssna och gör det. Utmana er själva och gör sömningen ordentligt. Bra kämpat. Ner dit då. Alla andra har gjort, de har åkt skridskor i alla hit. Sen satt sig i köttbordet. Nu vill jag att vi ska sätta i köttbordet här.
vi oss en köttbulle. Gubbar, gubbar. Okej. Okay. Ja, men man får inte göra så att man ramlar bakåt innan man har fått upp klubban dit. Utan klubban ska upp hit. Då får man ramla. Ska vi prova? Ingen tävling. Och så börjar vi redan här. Gubbar, börjar vi med översteg och det håller runt kyrkan. Varsågoda. Thank you.
hockeyställning. Förlåt mig, klippa. Hockeyställning. Djup sitt. Nu måste vi titta bakåt. Framåt, man kan få en passning. Och nu de handskarna. Här åker vi. Vägen, precis som jag säger. Nu ska vi prova en grej. Jag vill att ni bara försöker. Om man inte försöker lär man sig aldrig något nytt, eller hur? Två överstegsskär bakåt vid varje sväng. Jag kan visa så ni förstår. Ni får åka vanligt. Men står jag så här, får man tackla mig då? Nej. Nej, bara när jag ser att jag kommer. Nej, man får inte tackla ryggen, det är jättefarligt. Nej, precis. Nej, inte med klubban. Och inte så här. Nej, precis. Bara med axlar. Ja, det kan man. Ja, mamma ska skada sig jättemycket. Okej, lyssna nu, ner på knä. Ser ni vad vi kör nu? Idag kör vi passningsmål. Det är ett poäng. Skjuter man pucken i mål när man har fått passningen, då får laget 3 poäng. Förstår ni? Nej. Så, ni vet ju hur vi brukar göra med passningsmål, va? Mm. Vi måste passa igenom däckorna för att det ska bli ett poäng. Vänta lite, om jag har
Man måste gå ut på att passa. Och då får man en bonus om man skjuter i mål. Det blir 3 poäng. Okej? Okay. Charles Sander! Måste vara passning först. Okej? Okay. Måste vara passning först, annars blir det ingen mål. Är ni beredda?
jag är jättenöjd med den här matchen. Alltså, vet ni vad? Lyssna nu. Det var ingen som spelade så snabbt och så hårt som ni gjorde. Alla andra lag har spelat mycket långsammare och inte alls lika hårt. Och när man spelar så snabbt och hårt, då är det svårt att göra bra passningar. För man hinner aldrig ta pucken och titta vart man ska passa. Känner ni det? Att då måste ni veta att era kompisar, de åker och ställer sig på rätt ställe. Så att ni bara behöver skjuta in framför mål och hoppas på att det blir rätt. Mycket bra krigat. Det var väldigt snabbt och väldigt hårt. Förstår ni trötta? Nu ska ni längst ner i vänstra. Som ska passa varandra. Vi kommer att stå i två led. Passar ni ända fram till det bortre däcket och det andra däcket. Kommer den sista pass. Den som har för det yttre ledet åker och gör mål. Den andra går och ställer sig i det yttre ledet igen. Från det inre ledet. Det kommer du visa. Bägge får vara. Så när ni har gjort mål, då får man ställa sig och passa. Och när man har passat så kommer man ställa sig och göra mål. Och här är målledet. Och här är passningsledet. Alla kommer få göra målet. Kolla noga. Så vi tar passningsledet. Vad tänker du på det som passar då? Thank you.
tredje passet från först kommer han på taget, eller hur? Joey. Men Gustav, du ska gå så längst fram! Du ska stå efter mig! Jag
Förlåt som ska få. Vadå aj? Jag skulle nästan inte börja. Hjälp! Vilken tur, Kansson!